Hela Det här fighten. är ju en Hur lång tid är det ganska... på Quaking? Fyra. Fem ska... Fyra. Aha, ja, okay. Så det är döda den här sättet jag ät. Ja. Så, sätt dig ät efter det här. Alltså, vi behöver inte DPS'en. Om han är i combat, han kan inte sätta sig och äta. Nej, just det. Vanisher. Vanisher måste sätta sig. Jag blev avbruten för att han tar ätan. Shit, jag tar ett mellanmål. Ni på fan klara, jag har gjort nog, jag behöver lunch. Nej! Min sista mat blev avbruten! Nej, men ska jag sätta? Kom igen. Nej, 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 men vi tar vänta, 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 vänta. När jag fått ihop alla, då använder du trädet då. Ja, jag kommer Quaken. Då kör vi. Nej, vad fan, okej. Nej, vi kör med Quaken också. Så, nu träden. Träd. Jag hoppas att jag är ingen. Ja, sten dog! Ah, sten! Nej, men det är för det! Han har kastat ut healen här. Ställ, stå här. Ja, du har ju aggro. Hallå, oj. Ja, för fan! Okej. Jag gömmer mig borta. Okay, jag trodde ändå mig, det gick inte bra. Jag ställer mig här borta och hoppas att ingen ser mig. Du har en drop på dig. Okej, vi ses igen. Ingen ser mig! Ingen ser mig! Men det är lugnt. Jag behövde inte cooldowns för den bossen ändå. Okej, så typ 84,5 kdps. Det är lagom. Det är lagom. Ja, det, vad gör du då? Jag vet inte fan. Ja, ja, det ligger i ett hörn och syra liksom. Vad är det? Han gjorde liksom sex... Liksom, ja, jag, gjorde... alltså... jag dog typ direkt för att de la 15 jävla fires och slog på mig. Nej, vi ska springa. Nej, jag vet vad, jag är en katt, jag kan bara gå igenom. Ja, men va? Vi använder shrod, använd shrod, använd shrod. Ja, men sant, jag är framme vid boss. Ja, men då får du komma tillbaka. Nej, jag får springa runt. Kom tillbaka och hämta idioterna. Jag hade bara springa iväg. Nej, nej, kom tillbaka. Vet ni? Jag spelade du in det där, hade? Ja. Han gick rakt igenom elden. Elden stod och sprutade. Han bara, började gå rakt igenom. Vänta här, nu får vi ses jag rätt så de inte breakar här nu. Alltså, det är en jävla spak här nere. Kan man inte bara dra i den? Jag kommer aldrig sagt, jag måste bara vänta på packet här. Kom. Men alltså, grejen är, vi måste fria rätt grejer för att det finns någon som kan så här breaka. Det är konfessen. Kan du säpa han, konfessen, hade? Konfessen? Skall. Jag undrar om de har fixat han, den här. Han kommer breaka CC, alltså fria folk från CC. Är det han stora jäveln? Nej, det är Juggernaut. Utopia. Säpa skall. Så. Ja, kan jag få heal? Så kan jag säpa honom. Så, kör. Och så dödar vi Juggernauten där. Kör. Jag dog nästan av den där. Ja, men Trunk är på coola. Gå på skall fort, gå på skall fort. Fort! Vad fan? Vi ska få jag satt ju åt. Jag ska. Nu fick jag ingenting. Nu får vi... Okej. Okay. Hela jävla svenska ligan ändå. Jag har... Jag pullar... Jag har coolans. Och så drar du bort honom från mig. Okej. Okay. Jag försöker. Jag har träd. Hit. Kom hit. Så. Ja, jag ser till när du ska använda den. Jag ser när jag slutar få heals, så. Oh, ring. Vi vill ha han i våra trading team så vi har lite kul, va? Vänta, det är tillräckligt med pajs eller vadå? Nej, det vill ju inte vara den enda som har den ranken i gilden. Så nu tar vi en och en. Eller så om tar vi en. Tar inte konfessen. Han breakar CC. Vem är han? Nej, men det var någon som tog allihop här. Jag aggrade bara han som var rotad, så. Okej, han rotade den. Men han är spellcaster, så det spelar ingen roll. Nej, han står och skjuter en massa jävla fireballs på mig och det gör ont för jag får inga heals. Och jag silence. Åh, oh, shit! Oh, I'm so fucking dead. Det gör han hem. Trött. Jag kommer ihåg, nu har jag bränt mina CDs igen. Ja, min incarnation är uppe. Det här kan bli kul.
Men inte fan har vi någon svamp. Ja, jag har metamorfosis uppe nu igen. Nu kan vi döda bossen igen. Yay! Vi är, alltså detta är fan nästan värre än den jävla Arkway. Kan någon kolla hur mycket jag healar mig? Nej, men det är fan så mycket roligare än Arkway. Ja, nu ska jag bara... Jag är långt kvar på den där. Jag vet inte. Vart jag chansar. Jag är dum med det. Aldrig chans på Quaking. Det är det där healen? Det var just den fighten, ja. Och det igen. Den fan länkade upp och ner på ju. Ja, jag vet. Aha. Jag förstår inte varför. Alltså, den han älskar sina regrowths. Jag fattar inte. Har han hjärnceller nog och faktiskt ha mana breaks? Jag fattar inte hur han kan supplya all... Nu kör vi. Mana till all den hela regrowths. Ja, kör vi. Upp. Detta är inte sista bossen, nej, bra. Nej, den sista bossen. Jag har en pot kvar. Jag går bursta, jag ska använda den på sista bossen. Jag stundar där. Jag följer upp stunden. Om han överlever. Focus add. Det tror jag inte. Och så drog om jag du bara så här fokuserar på att... Kan jag få heal? Ja, du slår i svampen nu. Det är lugnt. Massa... Men jag fick ju... Svampen är... In i pallar. Jag tar den längst bort här. Nej. Det är för helvete. Du är dålig. Ja, healen. 3 timmar senare liksom. Och en kvart. Ja, men healen gjorde ju samma sak. Det kommer rädda, va? Det var ju healen Marcus sa. Ja. Läggs. Ja, jag stannar. Bra. Låt mig stanna först heal. För att de får extra, tar extra damage då. Okej, bara som ni vill säga, jag har poppat alla mina CCs igen. Mm. Jag har har du poppat alla dina CCs eller CD? Ja, CD. Ni är jävligt dåliga på det där. Healar han eller? Jag är bäst på det där. Jag kan stunna det som kommer. Bra. Säger vi. Jag får inte använda min stund. Men låt mig stunna. Ta en extra damage, sa jag. Nej, men jag sa ju, jag tar stund. Men vi bara dödar honom. Så ja. Det. Ja, men... Är men kan det... jag få dispela? Var beredda på pölan nu. Kolla, vad jättebra. Vänta, nej! Jo, ta en, inte åtta! Bilen ställer sig bredvid pölen. Idiot! Jag fick bara buffen från er. Ja. Fan vad det är din dumme fan. Macke fick den från ingen. Alla bara springer rakt genom elden. Nej, jag flög genom elden. Kan jag förras? Den elden spånar på oss. Den spånar på oss. Jag är pallatang från Vanilla. Ingen eld spånar och jag ska dö. Det är jävla bullshit. Alltså det måste vara en av de absolut värsta, alternativt bästa Mythic Dungeons jag någonsin har gjort i hela mitt liv. jag hade ett svårt bestämning helt ärligt. Men till mitt försvar så hoppar jag med hallå? Mitt, I was in the luft. Hallå? Nu fick vi fågel, nej, fågel! Hallå! Fågel! Vad fan? Jag har en svampen är här borta, kom hit! Ja, jag kommer. Jag kommer, jag är här. Stå på varandra. Nej, vad fan. Nu kommer jävla spinnar också. Hallå där. Men vad fan, det är inte spinnar. Helvete vart de kom då. What the fuck är det här? Gör det sen. Jag går upp och chillar här uppe. Ja, ta bort spinnarna, ja. Slutar de komma då, eller? Ja. Ja, precis. Nu sprang hon iväg där. Alltså, vi behöver procent. Hur, vi vet fan. Inte healen om! Alltså, helt ärligt, jag tror att det är lättare att bara ta dem ut, alltså. Nej, men helt ärligt, behöver vi verkligen healen för kärlek? Du kan gå healer i din bunkin form. Nej, man kan inte byta späckar inne. Men i bunkin form. Jag har röstat för inget i det lukt. Kasta wild growth nu och hila allihopa. Ja, kan vi göra det. Så. Boom. Det är det, alltså, jag har... Ja, är vi redo? Jag har ju kastat wild growth. Nu kör vi. Trummor! Jag har inga trummor.
Och jag sparar min sån här. Hila mig. Ja, det är spring. Stack upp. Jag kommer. Kom hit. Spring. Det är så dåliga. Det är alltså på riktigt. Den är stönad. Ta den först. Den är bättre om dock. Ja. Fällbarage, motherfuckers. Det var jävligt på fyrhjulen där. Ja, han får gärna hila mig också. Marcus har med sin fällbarage på 5 targets och ändå är han under mig just nu. Hur fan över dig? Vilken fantasi. Det är du inte. Bollhav, har du någon sån här heal överhuvudtaget som du kan typ nu poppa på? Nu går du över mig. Okay. Ja. Jag försöker hålla... Hopp! Den är på dig. Ja, det är bra. Oh, nu har inte jag mycket ljud här alltså. Ah, fan. Nu har inte jag mycket att komma med. Och så dör jag. Pressa mig! Jag har ingen lejon i hand. Jag har ingen CD. Bollov, hila han! Hila han, Bollov! Jag kan inte ta bossen. Hila han! Hila honom! Så, beware. Nice. Får vi ett sen, eller? Ja. För då, jag sparar min... Och healen står i alla spindlar. Du fucking står och spammar regrowth och dör ändå av att du står i skit. Där, det måste vara någon typ av rekord, alltså. Jag var där nyss. Penis, nu dör vi. Eller jag. Nej, dör inte. Jag behöver din heal. Åh, fuck, jag kommer dö. Helvete, jag har en healing kvar. Jag behöver din heal. Dotta. Kom igen. Dotta. Och åtta. Beware. Ta filmarna. Jag har även detta strax. Jag är ung. Inte detta. Healen är ung, grabbar. Jag är död av spindlar. Jag är fett död. Kom igen, det passar. Jag har en dot på han, det är ingen damage på den. Är det en hand? Bara få en här på dig, spring bort! Spring bort! Men det är en massa spindlar här! Döda bossen! Min dot gick över precis! Kom hit! Jag dog, jag är död! Kom igen, du har han! 1%! 1%! Kom igen, det är progress på din boss! Kom igen nu! Bossen-procenten! Ressa oss nu! Jag rysa istället. Alltså det här var ju underbart ändå. Fan, vi har 89% jag också. Ja. Du är vart värdelös. Du ska ligga där och skämma. Får jag du röstade för dig. Tack så mycket. Behöver vi honom egentligen? Nej, vi får kläda på honom. Det är för sig sant. Vi behöver bara ta ner Eds. Kickar han inte. Nej. Du skriv på svenska till honom bara för liksom. Va? Du har varit värdelös hela den här dungeon. Du förtjänar och liksom en spark i arslet. Och ett brev på posten. Jag vet inte, tror du att han klarar hela det där? Marcus, har du fällbarage? Ja, vi testar. Marcus? Okej, jag kommer. Nu pullar vi allting. Okej, herregud, hälsa på. Vänta, jag flamar åt. Jag flamar åt dig. Kom igen, har du poppat den? Nej, nu så. Kom igen. Jag håller på att dö här. Nu är jag synad. Kom igen, Mackan, jag tror på dig. Gör din AOE damage. Jag jobbar på det. Jag är död. Res, jag är stunnat. Okej, du... Releasa, du spånar här borta! Nej, det gjorde jag inte. Du bör spåna på... Du spånar i början. Du bara springer över. Ta dem också, det blir kul! Jag tar dem. Nu tar vi dem. Här. Jag kommer! Jag är på väg, grabbar. Shit, jag kommer dö. Rescue. Nej, jag tog. Okej. Jag har 313. I'm out. Okej, de resetar. Okej. Vi tar fåglarna här. Ja, vi pullar dem! Jag har det här. Jag får pulla dem! Vad tar fåglarna nu då? Åh, helvete, det var många fåglar. Ja! Träd. Ja. Jag blir ferad. Nej, du ferad mig, du fucking jävla... Quick kick!
Vad är tanken? Okay. Tanken är i huvudet. Nej, nej, vi ska ha dem på den här pullen. Låt mig inte du sätta, fuck. Nej, jag kom ju precis fram. Kan vi ta så en små fågel? Dick. Nej, jo. Nej, det gick inte, fuck. Fyra. Du fick bara de små. Jag tror det. Ja, du fick bara de små. Nu kanske vi klarar det. Let's call down an orbital laser on the bastards. Stå på varandra! Oh! Var det någon som såg min fucking clutch as shit barkskin? Because I did, and I'm proud. Kom ihåg, stönna de här. Det gör jag ju. Oh, fuck. Det är lugnt, okay. Jag tar hand om han här. Ja, det är bra. Jag har den grabbar. Jag gillar det. Vad är alla macken jag har där? Ring åklagaren. Ja, men, det var hemma alla jag har där. Macken, de bröt min arm. Du fuckar upp i dansen. Ah shit. Träd. Träd, åh oh, tack. Nej, fel. Vem har inte rappt sen? Vad sa du? Vem fan har interruptsen? Du har den. Jag har ingen jävla interrupt. Jag har interruptat typ en gång varannan halv månad. Hur är vi fler? Du behöver två profet till. Jag vill bara snälla höra den här. Fokusa här. Fokusa här. Det är en fågel här uppe. Fågel här uppe. Han ska sova. Här. Vad en fågel. Okej, okay, han är immun. Där. Mind. Döda fågeln. Han ska sova. Boom, han sov. Men helvete. Fuck it, incarnation, let's go. Den här typen ska dö. Ja, det får ju inte. Han är bara 1,9% så vi... Men, ja, helvete. Nu. Ja. Okej. Okay. Nu springer vi då här. Fuck dem här. Ja, det är jag gult ger, bara som ni vet. Okay. Ja, vi var 25 minuter... Eller, 25 minuter, 52 sekunder... Nej, jo. 25 minuter, 52 sekunder och 500 mikrosekunder över tiden. Kickar du ut honom? Ja! Gick han ut? Jag fick en upgrade! Kan han fortfarande luta om han blir kickad? Ja, kan han. Fan. Mm. Om man inte vet. Nej, han gick där. Ja, han gör det där. Oh, damn. Bonus roll. Yeah, han, han kommer ta din text, översätta den och sen reporta dig. Ja, det hoppas jag nästan. Nej, jag har inte sagt något dumt. Jag har bara sagt att han är ganska dålig. Det är bara för skojs skull. Jävlar, hur många vibes tog vi? Oof, det vill du inte veta. Typ 63 eller någonting sist jag kollade. Aj, shit. Fast det kommer inte i närheten av våran jävla... Nej, Arcoin. Jo, vi var på typ 100 någonting plus, så det... 190 eller vad det var. Ja, fan. Var det bara typ en timme över tid eller något? Ja, 190 defs alltså, hade vi. Att vi tyckte det var en bra idé att fortsätta är ganska fascinerande. Vi ville ha till weekly chat. Okej, nu har vi... Så här, grabbar, vi har wipat 90 gånger. Vi är 35 minuter över tiden. Och vi bara dödat första bossen. Precis. Så här, kan det vara så här, när vi har expirat nyckeln på första trash packet liksom, är det så att det här kanske är lite för svårt? Nej. Vi har det här, jag tror på oss. With the power of friendship. Så. Oh, shit, alltså. Island expeditions. Kanske. Jag får göra något till. Åh, herregud. Ah, ja, nu har jag gjort det. Det var ändå sju, va? Ja, men det var ju så onödigt svårt vad det borde vara. Ja, det var liksom... Den dröjde inte. Hur fan